Jag ska åka och hämta en kvinna idag som heter Marita Orvi-Tons. Idag är hon lyckligt omgift, men för flera år sedan så gick hon igenom en väldigt känslosam och upprivande skilsmässa. Där hon hamnade i ett mörker utav ilska, bitterhet, besvikelse. Hennes berättelse är hur hon kunde förlåta. Hur förlåtelsen som hon kunde ge sin före detta man då, förde henne in i en helt nytt liv, spännande liv. I det här programmet får du vara med på en resa i människors liv. Genom att ta våra gäster och köra en sväng i spännande bilar så söker vi efter vändpunkten och bränslet som får människor att gå de där extra milen. Jag heter Per Åkvist. Det här är I framsätet. Nu kör vi! Marita, välkommen till framsätet. Ja, tack så mycket. Trevligt att vara här. Vi ska åka en sväng och så plockar vi upp lite kaffe på vägen. Det låter väldigt bra. Ja, visst är det. Ja. Det här är en gammal Cadillac från 1960. Ja. Så den har ju några år på nacken. Den är äldre än både dig och mig, va? Ja, det är den faktiskt. Ja, ja, det var en tjusig bil. Denna lyxbil heter Cadillac Coupe de Ville från 1960. När den kom ut så var den top of the line. Under huven sitter en 390-motor på nästan 7 liter som då skapar 325 hästkrafter. Och vet du behöver var och en av dem. Du har riktigt mycket plåt och metall att dra framåt. På 60-an tonade man ner fenorna som då många känner igen ifrån 59-ans modell till en mer stilren och strömlinjeformad kaross. Den är också utrustad med i stort sett all elektrisk utrustning som du hittar i dagens moderna bilar. Ja, faktiskt, trots att det är en sån gammal bil så ger den en riktigt skön åkkomfort. Det är jag som är Marita Orvi-Tornas. Jag har vuxit upp i en varmt kristen familj tillsammans med tre syskon. Jag hade en väldigt, väldigt bra uppväxt. Jag gifte mig när jag var ganska ung och äktenskapet fungerade bra från början. Men efter några år så upplevde jag att saker och ting inte var som det skulle. Vet, man har den här magkänslan av att det här är inte bra. Mm. Vårt äktenskap är inte bra. Jag bad mycket till Gud och frågade varför känner jag så här? Mm. För du har haft med dig Gud hela ditt liv. Ja, det har jag. Ja. Jag har alltid haft en naturlig tro på Gud. Sådär. Jesus har alltid funnits med som en självklarhet. Just det. I mitt liv. Det som hände då, det var att det visade sig att min man ville skilja sig. Och att han hade träffat en annan kvinna. Och det här kom helt oväntat för mig. Det var liksom som en blixt från en klarblå himmel. Aj, aj, aj. Jag kunde inte se det komma. Och jag tyckte ju att även om vi hade en del utmaningar i äktenskap så tyckte jag att vi hade ett bra liv. Mm. Och jag hade inte alls någon tanke på att vi skulle bryta upp på något sätt. Allting föll samman. Min känsla var att mitt liv föll samman. Alltså det föll samman i bitar. Jag vet att jag tänkte där i början att jag sa till Gud att låt mig få dö, sa jag. För jag kan inte leva med den här smärtan. Men jag ville inte dö. Jag ville leva. Jag ville leva för mig, ta hand om mina barn. Men det var så djup var smärtan i mitt inre. Det gjorde så ont. Det gjorde så ont. Så jag bara kände att
jag vill inte ha, det här livet vill jag inte ha. Liksom. Det är som att man kastas in i ett liv som man inte har valt. Mm. Eller in i en situation som man inte har valt. Ja. Jag började ropa till Gud om hjälp. Och jag hade också familj och vänner som tog hand om mig och barnen. Och som verkligen stöttade oss och backade upp oss på alla sätt och vis. Men det var som att jag kände att jag fick börja gå igen. Lära mig att gå. Det som blev väldigt jobbigt var att jag faktiskt började känna så mycket vrede och till och med hat gentemot honom, hur han hade behandlat mig. Och jag kände att jag ville hämnas, att jag ville ge igen, att jag ville såra honom som han hade sårat mig. Och allt det här som vi i vår mänsklighet kan uppleva, det kämpade jag med. Och jag kände ju också att de här känslorna som jag bär på, de förstör mig. För han vet inte ens om att jag känner så här. Han lever ju sitt liv. Men det här som jag bär på, den här bitterheten och vreden, det tär på mig, på mitt inre. Det skadar mig. Det skadar inte honom. Och där någonstans så började jag ropa till Gud att ta bort det här ifrån mig. Jag vill inte må så här. Jag vill inte känna som jag känner. Men då tänkte jag så här, hur kan man bli av med sina känslor? För man är ju så i sina känslor. Just det. Men jag visste ju att jag någonstans behövde förlåta. Jag har ju vuxit upp i kyrkan. Jag har alltid hört om förlåtelse. Hur viktigt det är med förlåtelse. Men jag tänkte så här, hur ska jag kunna förlåta när jag mår som jag gör? Men i den här processen så sände Gud en person i min väg vid namn Simon Ådahl. Han är ju känd evangelist och författare, sångare. Jag skrev till honom och berättade min berättelse och hans ord som han svarade med förvandlade faktiskt mitt liv. Han skrev att förlåtelse är ett val. Det är inte en känsla. Och du behöver bara bestämma dig och du behöver börja be för din exman och välsigna honom. Och det första jag tänkte då, det var att jag vill inte be för honom. Även om jag visste att Jesus säger att vi ska be för våra fiender. Vi ska välsigna dem som förföljer oss. Och jag har alltid tyckt att, åh, vilka fina ord. Men nu gällde det plötsligt mig. Och då tänkte jag, nej. Ska jag göra det? Ja, just det. Men där någonstans, så det var som att Gud räckte med en nyckel. Och sa, här, jag ger dig den här nyckeln. Det här är din väg ut. För du höll dig nära Gud hela tiden. Ja, det gjorde jag. Ja. Jag var aldrig besviken på Gud. Nej. För jag kände att det här är någonting som vi människor har ställt till. Men där började jag att be för honom. Jag började välsigna honom. Och när jag gjorde det så upplevde jag redan från början hur Gud började läka mitt inre. Jag kunde känna konkret hur hatet började försvinna. Och den här vreden som jag hade känt. Och det här gick väldigt fort. Och sorgen försvann också. Och jag uppskattade att det tog ungefär 6 veckor. Från att jag var full av hat, full av vrede och sorg. Tills att jag upplevde att jag var helt fri. Jag kände, ja, det är otroligt, otroligt märkligt. Men jag kände verkligen att jag hade helt förlåtit. Och det var som att jag kom ihåg vad han hade gjort, såklart. Vi har ju vårt minne. Just det. Men det gjorde inte ont längre. Och efter det helandet så var jag så tacksam till Gud. Jag sa, vad är det du verkligen vill att jag ska göra med mitt liv? Gud, han tar ju chansen. Han är ju inte dum. Så han kom och sa att jag vill att du ska bli förkunnare. Och där så öppnades en väg där jag fick åka runt och predika och... Så Gud är så fantastisk för han tar vårt största misslyckande, vår största livskrasch och så gör han någonting vackert av det. Och idag så känner jag att det som var min djupaste smärta, det är min största tillgång idag. För idag så kan jag möta andra människor och jag talar till mycket kvinnor
Och jag kan säga till dem att jag vet hur det känns, för jag har själv upplevt det. Men jag vet också att det finns en väg vidare. Jag vet att om Gud kan hela mig så kan han hela dig också. Om du skulle kunna gå tillbaka till tiden före mörkret kom, före skilsmässan, när du tyckte liksom livet och äktenskapet var lyckligt, va? Mm. Och där med dagens erfarenhet kunna ge dig själv ett råd, vad skulle det vara? Det rådet skulle vara att kommunicera mycket bättre med min dåvarande man och att våga uttrycka vad du känner och att göra roliga saker tillsammans, att inte ta varandra för givna och att våga vara ärlig. När du var i det absoluta mörkret, när livet kändes hopplöst och du vill inte ens leva, om du har människor runt omkring dig som ser dig och verkligen bryr sig om dig, kan du ge ett råd till dem? Ja, alltså jag skulle säga att våga lägg dig i. Våga fråga hur du mår. För jag kommer ihåg att jag hade människor som jag inte hade förväntat mig som ringde mig och frågade, hur mår du Marita? Hur går det för dig? Och det var inte alltid de som var mig närmast. Men det är sånt som man inte glömmer. Om du nu har människor som tittar på oss och säger att jag känner igen mig själv i Marita. Ja. Jag går igenom, eller jag har gått igenom en skilsmässa och jag har den här oförlåtelsen. Ja. Skulle du kunna ge det bästa råd du har till en sån människa? Det bästa rådet jag kan ge, det är nummer ett, det är att du behöver Guds hjälp. För att jag tror inte att man klarar att förlåta i egen kraft, eller det är Gud som gör oss hela. Så när du tar beslutet att du vill förlåta, så be Gud om hjälp. Men kom ihåg också att det här är ett val. För att det är så att om jag gör min del, då gör Gud sin del. Min del, det är att bestämma mig för att okej, jag vill förlåta och att försöka börja be för den personen. Och när du gör det, då kommer Gud och backar upp dig. För han vill alltid förlåta sig. Gud vill alltid försoning. Och då tror jag att du också ska få uppleva det helandet som jag har fått gjort. Det absolut bästa valet du kan göra i livet, det är att bara bjuda in Gud. Att bara säga till Jesus, kom in i mitt liv. Jag vill att du blir herre i mitt liv. Att du tar över ratten. Vi har ju suttit i en fin bil nu och kört. Att du bara låta Jesus få ta ratten, att överlåta dig. Om du känner, du som ser det här, att du vill ta det beslutet idag, så kan du bara be tillsammans med mig nu. Vi kan be tillsammans. Du kan be den här bönen. Jesus, jag kommer till dig nu. Jag ber att du ska komma in i mitt liv. Jag välkomnar dig som min Herre. Jag ber om förlåtelse för mina synder. Jag erkänner att du har dött. Jag tror att du har dött på korset för mig, för att ge mig liv. Idag så vill jag välkomna dig in i mitt liv som Herre. Jag ger mitt liv till dig. Jag tackar dig för att du älskar mig, att jag får komma till dig precis som jag är. I Jesu namn. Amen. När du ber den här lilla enkla bönen, ja, då börjar någonting helt nytt i ditt liv. Det är viktigt att du lär känna Gud. Om du inte har en bibel, så vill jag ge dig en. Gå online på himlentv7.se/Jesus. Nästa vecka är jag tillbaka med en ny och spännande gäst. Häng med!